I 25 år har Aktuellt gett er nyheter i tv. Kom med på söndag då vi firar vårt första kvartssekel. Vi firar med bland annat... Den riksbekanta björnen i Gräslidens by var ännu sent idag utom skott. Det var en gång. Återblickar med klassiska Aktuellt-bilder som de här. Vi firar med Det blir en gång, barnens eget Aktuellt. Vi låter er ringa tittarombudsmannen för att fråga, klaga eller kanske berömma. Och vi låter er se sånt som gjordes men aldrig sändes. Hör du, vart kommer det här? Är Aktuellt? Nej. Och för underhållningen under kvällen svarar Ernst Hugo Järegård, Jan-Olof Strandberg, Jonas Hallberg, Olof Buckart, Britt Edvall, Mikael Segerström. Ska du få med? Nej. Jo. Ja, men titta, du står ju också. Ska jag få med? Ska vi få med? Och Aktuellts egen rockgrupp High Band i TV1 söndag från klockan 18.